Mattias Neumann klart vänder om. Lindblad, pucken dyker upp där dessutom. Lukas Karlsson kommer att ha Kevin Stenlund emot sig. Gabrielsson är där också. Oskar Lindblad, spelstopp på Lukas Karlsson. En topp i med hans kasse. Vi håller kvar pucken för HV. Elias Andersson och Filip Sandberg vinner den där. Sandberg med den där vändningen. Elias Andersson. Adam Almqvist. Med en styrning. Det blir Kristoffer Berglund som håller kvar. Tänk på Lukas Karlsson. Och undan sen. Just det, ja. Han är till 3,99. Och han... Går Per Ahlram för HV71. Oskar Sjöng. Och hjälpa Ted Britén, men å andra sidan är det Brynäs som har fått hörande varianter där. Elias Fält och Kristoffer Persson. Aje går in, väldigt fin vänder. Per Ahlbrand för att vända spelet. Persson där borta, backen. Kristoffer Persson prövar alltid. För att hålla kvar för HV71. Ja, nu ska det avgöras vilka lag som går till semifinal i handbollens slutspel imorgon. Femte och avgörande match mellan Luleå och Ystad och mellan Redbergs Lidsel och HV. Vi står 2-0 i den där matchen där uppe. Stenlund slänger sig fram med klubban för att hålla pucken kvar för Borgman. Det är fan fick på där, det var ganska hårt. Pilot. Högt uppe på glaset, så studsar pucken förbi Pilot sen. Det är en touch-situation och det blir ett möte och vinst för Alcén mot Andreas Borgman. Alcén håller fel. Nu från backposition Ersson. Linus Öven petar in och här står Blomqvist och skjuter en gång till kanske. Håller den inom laget mest bara. Jonas får fram den där och det är Söderström som har den i plockhandsken efter ett nära avslut av Jakob Blomqvist. Brynäs kommer i den här situationen lite närmare. Ja, så när Brynäs tar sin i anfallszon och får det här lilla trycket. Alcén vinner en närkamp. Då är man starka. Det är den framgångsrika fjärde kedjan som skapar det här läget. Borgman vet inte vad pucken är när han tar dubbelt om på skridskon och Söderström får en fin räddning. Det var fart på Gävle-publiken för att få igång sina hemmaspelare. Pulas. Filip Sandberg tar undan. Det är en tuff situation. Fick Oskar Lindblom som leder liggande. Elias Andersson får loss den där på Mattias Tedenby. Där kan läge Tedenby. Ralf har den där. Ändring när det gäller lugnet. Tillbaka där HV var tidigare här slutspelet. Det som inte har varit på de senaste finalerna. Lugn och ro. Och kanske de lite känner av också att de är i den enda klubben. Man har vänt 2-3 till 4-3 i en finalserie. Det kan ju hända igen. Nu för att lyfta Brynäs. Det går för Zaborski. Läge för Westerholm. Patrik Westerholm med skottet. Lukas Karlsson är åkning med Mattias. Jag är mycket snabbt Tedenby. Karlsson först i kort. Han är Tedenby där. Och har gjort den här kampen just nu. Pontus Westerholm. Där borta är det Pontus Westerholm. Han åker på det. Patrik åker på. Det är Per Ahlbrandt. Det är faktiskt Pontus Westerholm. Det är din kompisen. Rusha. Rikstrand är räddning. På ett vast skott från distans av Lukas. Ja, av Linus Söderström. Westerholm får täckande till Aperitén. Spelet har vänt. Sund mot Per Ahlbrandt. På andra sidan till Aperitén. Brett spel av HV nu. Och Rautio väljer att blockera. Han får göra väldigt fina räddningar här i andra periodfält. Tryckar, men han är med Söderström. Lugn, fokuserad. Nu skulle vi ha spelat just ett sånt skott som blev 1-0 sent i förra SM-finalen i andra perioden. Och sen ett puckskott kommer utanför. Som sagt, bara en inlevelsefull publik nu också. Det är naturligtvis så att det känner spelarna av. Det smittar av sig. Vasilevski greppar den där pucken. Ja, 2-3 och lite nonchalant där. Jag tycker Belo visar det här med lite kroppsspråk. Nonchalant med trots att... Så jag har definitivt chanser i matchen. Vad
har vi ett power break. Medan vi tittar på de här prisbilderna. Evelbergs tack till där. Ska jag passa på att säga till er.